Min psykolog brukar säga till mig: Aron, se inte problem, se möjligheter. Så nu har jag inte narkotikaproblem längre. Nej, men jag åkte fast för några år sedan för att jag rökte på efter en mycket stressig nyårsmiddag hemma hos familjen. Alltså en judisk nyårsmiddag, inte ens en gregoriansk trevlig när vi firar och blir fulla, utan en jobbig snära där man får höra ens mamma berätta om allt som är fel i ens liv. Då vill man gärna ta en joint efteråt, och så stod jag där i parken och rökte den, och så kom polisen och tog mig. Och straffet jag fick var 1700 i böter. Det är helt okej, för det är olagligt i vårt land att röka på. Däremot så störde jag mig lite på att jag var tvungen att betala 500 kronor till brottsoffersfonden, för jag var enda offret. Och jag fick inga pengar därifrån. Så jag tror att det beror på att Sverige liksom ett av få länder i världen som fortfarande tror på gateway-teorin, alltså tanken att marijuana och cannabis är inkörsporten till tyngre droger. Och det är väldigt lätt att motbevisa, speciellt i ett land som Sverige där de flesta ändå prövar alkohol som är en drog innan de provar cannabis. Och i så fall är ju alkohol inkörsporten till tyngre droger, eller hur? Även om de flesta faktiskt provar nikotin och koffein i form av kaffe och cigg innan de provar alkohol. Och då är ju fika inkörsporten till tyngre droger. För ska sanningen fram, inkörsporten till tyngre droger, det är ju livet. Bara det att ingen kommer på tanken att förbjuda det igen. Men det är valår. Och jag ställer upp. Min knarklangare jobbar dygnet runt. Det gör mig orolig. Jag börjar tro att han är arbetsnarkoman. För vill man ha riktigt bra knark i Sverige får man ju göra som alla andra och gå till apoteket. Bättre knark, sämre öppettider. Det är inte deras officiella slogan. Det är det inte. Det är bara ett förslag. Synd att de har tagit bort den här röda varningstriangeln från paketen, eller hur? Det var som en kvalitetsmärkning på de roliga medicinerna. Igenkänningshumor, sa det man. Vad jag försöker säga är helt enkelt att narkomani kan inte vara ett brott. Av den enkla anledningen att det slutar på ordet mani. Mani, manisk. Mani betyder ju patologiskt, alltså sjukligt besatt av något. Jag är liksom inte en brottsling, utan jag är bara sjukt intresserad av knark. Till skillnad från alkoholism som slutar på ism och alltså är en politisk ideologi. I förra valet så röstade jag på Johan Hedin. Jag personkryssade honom. Han drev två frågor: legalisera marijuana och avskaffa övervakning. Och jag tänkte, fan, det är mina hjärtefrågor, för jag blir sjukt paranoid när jag röker på.